Det här är en video som ska förklara lite hur man kan jobba med så kallade radio buttons och checkboxes. Vi tänkte att vi ska börja med radio buttons. Och radio button, de ser ut på det här sättet. Det är sådana här klickrutor helt enkelt. Och om jag sätter ut lite klickrutor, jag ska bara visa hur de fungerar. Sätter ut tre stycken, säger vi till exempel. Ett, två, tre. Då, om vi kör programmet så ser det ut så här. Och då ser vi att det här är jättebra att använda om man har olika val där ett av valen ska vara sanna då. Så klickar man en av de här så försvinner de andra, utan det är bara en av de här valen som kan vara sanna. Och hur man testar hur de här funkar, så funkar de som att de är sanna eller falska. Vi kan se på properties här på den här. Det som ändrar sig då när man klickar i en sån här radio button, det är att den här variabeln checked, den kommer gå från false till true. Så då kan man kolla om en option är iklickad genom att se om den här radio button.checked är lika med false eller true. Och så händer någonting på grundval av det. Till exempel så skulle vi kunna tänka oss att vi gör en ny knapp här. Och så gör vi någonting under knappen som kollar om någon av de här knapparna är ifyllda. Så jag tänker att jag gör en test här på button one click. Jag gör så här. Att jag säger om den första radio button. Om den är ikryssad, radio button one checked. Om den är lika med true. Så gör jag så att jag ändrar texten i knappen, helt enkelt. Jag gör button one. Punkt text lika med du klicka första knappen. Så då borde det bli så här nu då, att om jag kör programmet och har klickat i första knappen så borde någonting ändras om jag klicka på knappen här, då borde det stå att klicka första knappen. Är den inte iklickad så händer det ingenting än så länge. Så vi prövar. Ska se. Vi klickar i den där, så klickar vi här. Inget hände. Inget hände. Men är den där i så blir det sant och då står det klicka första knappen. Skulle man kunna lägga till, fortsätta med den här lite då. Och köra else if. Om den andra är klickad, radio button 2. Check. Lika med true. Skulle vi kunna skriva, du klickade andra knappen. Det är faktiskt så här istället, så behöver jag inte någon else-konstruktion på slutet. Du klickade andra knappen. Ska vi ha det här? Ska vi se. Ska jag ha en tredje också för tredje knappen? Kopiera bara den där. Du klickade andra knappen. Om den tredje är ifylld. Du klickade tredje knappen. Och då blir det så att om första är klickad så ska det stå att du klickar första. I andra så står det att du klickar andra. I tredje är klickad så står det att du klickade på tredje. Vi prövar. Om den första är klickad, jag trycker där. Du klickar första, andra. Du klickar andra, tredje. Du klickade tredje. Det verkar ju funka som det är tänkt. Än så länge.
En annan sak som kan vara lite praktiskt att använda sig av när man håller på med radio buttons är att använda sig av så kallade group boxes. Och jag ska förklara lite hur det funkar. Radio buttons funkar ju så här som vi precis har sett att det gör ett flerval här. Så vi har tre olika val. Man kan bara välja en samtidigt. Ibland skulle det kunna vara så att man vill ha många olika flerval i ett formulär. Och då kan man inte bara lägga till en radio button till, utan man måste gruppera ihop vilka knappar det är som hör ihop. Och det gör man med så kallad en groupbox då. Och den ser ut så där. Man letar upp groupbox. Och sen så lägger man in sina knappar här. Så gör jag de här tre valen. De här tre knapparna lägger jag i groupbox där. Och sen tar jag en till. Groupbox här borta. Och här lägger jag in två stycken knappar. Och om vi kör nu så kommer vi se skillnaden att nu kan vi välja både där och här. Så vi skulle kunna testa en programmerare under knappen här. Hur det skulle se ut. Nu har vi gjort så att den ändrar texten beroende på vilken radio button som är klickad. Vi kan lägga till ett villkor till här. Det är att om radio button 1 är klickad, om den är true, och radio button 4 är klickad. Det betyder ju att både den där och den där är klickad. Kan vi göra något annat? Då kan vi skriva till exempel här då, att texten ändras till du klickade tredje och fjärde knapp. Ska vi se om det fungerar. Fick vi något fel? Ska vi se vad vi har missat då? Här har vi missat, så här kan det inte stå. Så button 1, punkttext. Då ska det stå radio button for punkt checked, såklart. Då kollar vi igen. Ja. Så om det funkar riktigt nu då, så borde det vara så om det här funkar som vanligt. Vi klickar första. När vi klickar i båda de här då. Så står det du klickade tredje och fjärde. Så då kan vi alltså skapa flerval på det sättet genom att gruppera ihop de olika knapparna med varandra.